Hej allesammans, välkomna tillbaka till dagens video. Idag har jag redan spelat in den här lilla videon. Och det är helt enkelt för att jag glömde spela in ett intro innan jag började spela in. Så ni får ett intro nu helt enkelt. Jag har testat äntligen ett fullt ansikte med Revolutions nya märke XX Revolution. Jag har ett fullt ansikte, allting jag har på ansiktet från läppar till ögon etc. är ifrån märket. Det enda undantaget är lösögonfransarna som de inte har några. Jag har deras Glow Mist, jag har deras Luminous Foundation, jag har deras concealer, jag har bronzer, highlighter och rouge givetvis. Jag har den stora extravaganza paletten, jag har massor av goingar som jag hoppas att ni taggade på att se. Nu kommer jag också spela in ett wear test, så i slutet av den här videon får ni se hur det här sminket ser ut efter sådär 10 timmar typ. Så jag hoppas att ni är, nej inte 10 timmar, jo det kanske blir 10 timmar. Så att jag hoppas att ni är taggade och stannar kvar till slutet av videon. Lova mig att lämna en kommentar här nedanför vad ni tyckte om sminket och vilken del som ni är mest chockade över eller sådär. Så blir jag jätteglad. Nu tänker jag att vi hoppar in och jag börjar i ganska vanlig ordning med ögonen. Så vi börjar den här videon med The Monster. Det här är alltså en enorm palett. Den heter XX Revolution Extravaganza. Jag behöver någonting att pilla upp den här med, because it's huge. Nu ska jag se, jag har inte ens tagit ut den här kartongen. Jag hoppas att den är hel, att det inte är några konstigheter med den här. Men alltså, vi börjar alltså med Extravaganza Shadow Palette. Ooh, it's huge. Jag kommer typ inte ens ihåg hur den här såg ut förutom att den var väldigt färgglad. Jag kommer ju obviously bara kunna testa några skuggor idag liksom. Plasten bort, så här ser den alltså ut. Gud vad fin ändå. Super super fin. Jag gillar att det är en mix av skimmer och matta skuggor. Jag har absolut ingen aning vad jag ska göra. Kanske borde jag göra någonting grönt eftersom jag har den här gröna tröjan på mig. Wow vad fin. Super super fin. Vi kör helt enkelt igång. Jag har redan primat mina ögonlock och det har jag gjort med Pilo i Space i färg nummer 01. Och ja, det blir kul. Jag har använt väldigt mycket neutrala skuggor på senaste, så det ska bli väldigt kul att få slänga på massor med färg. Den här borsten gillar jag mycket. Det här är Luxy 207, deras medium angled shading. Och jag tänker att vi kör grönt. Jag börjar med jag börjar med en mörkare grön. Jag tror att jag kommer hålla mig ungefär här. Jag kommer inte kunna visa upp skuggorna varje gång för att det blir sån himla process. Men jag tänker att jag kanske börjar i den gröna. Faktiskt. Och så tar jag upp min lilla spegel. Det är ingen spegel i paletten. Personligen så gör inte det mig någonting. Paletten var relativt dyr för att vara Revolution. Eller allting är lite dyrare än Revolutions egna pris, eller liksom från början liksom. Oj, ögonskuggsbasen har lagt sig lite, ska jag fixa det. Så den här börjar jag då alltså att applicera i ytterkant först. Pigmenterad i alla fall, inga konstigheter om det. Jag tänkte att vi skulle göra ett halo i alla fall. Och jag klappar bara på den här, jag tänkte inte snabbspola så mycket idag utan jag tänkte att ni skulle få hänga med. I alla fall på det ena ögat liksom i real time. Så jag brukar stampa på. Först pressar jag liksom på majoriteten av pigmentet. Precis där jag vill ha den som mest pigmenterad. Och sen stampar jag bara ut den lite till. Och sen kan jag dra lite kanterna. Men jag brukar oftast börja blända och dra lite när jag har packat på klart på båda ögonen. Och eftersom jag vill göra ett halo eye då, så gör jag även likadant på insidan av ögat. En sak som jag ofta gör fel här är att jag drar inte upp innerögat lika mycket som jag drar upp ytterögat. Så mitt öga ser väldigt så här trots att det är ett halo eye. Ett halo eye vill jag gärna ha, det ska vara högt i mitten liksom. Så det ska jag tänka på, men jag vill samtidigt inte dra upp den för högt. För då ser jag, precis nu tycker jag att jag gjorde det. Och det är jättelätt när det är första färgen att rätta till. Då tar jag bara en tops. Och drar bort där jag inte vill ha det. Sedan tar jag bara penseln som jag hade ögonskuggsprimer på. Eftersom jag liksom inte har bländat än, jag har inte byggt upp några färger, ingenting. Så bara bläppar jag på den och sen går jag tillbaka med penseln. Det är ju det som är också sånt där, så där tror jag att ni missar lite att jag gör. Ni är såhär, gud det blir så perfekt varje gång, jag får så ofta sådana kommentarer. Men det blir det inte, det är mycket småfel och du vet sånt här. Och sen brukar faktiskt sådana här saker liksom lösa sig med tiden själv. Men jag tror att det där blir ganska bra.
Och det jag helt enkelt gör då också är att jag börjar att slå den här lite uppåt. Det är för att nästa färg ska få chansen att blända in fint i det, så att det inte blir en hård kant mellan skuggorna. Så att den här behöver inte vara perfekt blandad. Jag vill bara inte att det ska vara en superhård kant. Så jag bara bränder den lite grann. Ni ser liksom att det är ganska mjukt. Gud vilken fin färg verkligen. Den här gröna var så himla fin. Jag gör likadant på det andra ögat och så fortsätter vi. Så när jag är i fatt med det ögat så går jag in och då med en ljusare grön. Jag kan väl visa er lika bra, det spelar väl ingen roll. Jag vet inte exakt vilken jag kommer använda. Jag tror att jag kommer använda den och den. Det är den här då som jag har använt nu. Jag kommer använda den och den, eller båda. Och blända den här uppåt. Sedan tror jag att jag kommer gå in med antingen den gula, om jag vill ha mer värme. Jag vill att det ska matcha den här gröna ganska bra när det liksom är färdigt då. Så det beror på om jag vill ha mer värme. Så först kommer jag alltså applicera den här gröna och den. Och sen kommer jag gå in med den ljusare eller den gula, allra fluffiga. Så den kommer liksom att fluffa längst upp. Jag går fortfarande in med den här Luxi-penseln som jag har använt hittills. Jag blandar nog ihop de här två gröna här nere som jag inte kunde bestämma mig. Slår av lite för att jag vill inte ha för mycket. Och sen så börjar jag helt enkelt med att pressa den här på den andra skuggan längst upp. Inte för långt över, för helt plötsligt har man blåst ut det här väldigt, väldigt mycket. Och jag vill ha mer, ska man säga, definition liksom innan. Så jag lägger den på den här kanten nu då, som jag liksom har bländat ut. Förstår ni vad jag menar? Jag bländar den liksom inte så mycket. På kanten. På kanten. Sedan när man återigen då liksom har tagit bort allt det här som vi bländat, då tar jag en helt ren pensel. Jag tar en blending brush här som var, den här är lite rivigare. Och jag gillar det med de här lite, vad ska man säga, i brist på ett bättre ord så använder jag ordet billiga, men inte nödvändigtvis det jag menar. Det är inget negativt med att de är billiga. Men när de är lite, ofta större paletter som Morphe eller sådär, så kan man behöva lite extra riv. Och det här är en, det är inget nummer på det, men det är en Morphe pensel. Och nu tar jag bara den här då och börjar gå fram och tillbaka över färgen först. Då ser ni att den mörka kommer fram. Och då blir det en jättefin gradient utan att jag har behövt blända någonting. Jag slår nästan bara bort produkt liksom den. För den skuggan som jag bländade först, den här mörka då, den är liksom, den har redan satt ögonskuggsbasen. Så den är redan bländad. Och sen bländar jag bara lite grann uppåt. Och den här steget då går väldigt fort. Om man bara liksom har då välbländat den första, så ser ni här, kolla skillnaden på det ögat nu och det ögat. Så är det jättestor skillnad på jättelite effort. Så det är ett bra tips. Och sen så brukar jag cirkulera lite ibland. Jag rör ofta fram och tillbaka, men jag cirkulerar oftast lite grann. Bara för att få lite mera mjukhet lite fortare. Det får fortfarande se lite bulkigt. Det är med den sista färgen som vi verkligen kommer få den här supermjuka övergången. Så jag börjar alltid med att slå bort så att jag ser vart skuggan verkligen ska bländas och vart det redan är bländat. Och sen bländar jag kanten innan vi går vidare då till de här ljusaste färgerna. Så när jag nu tycker då att de är relativt välbländade, då ska jag gå in med den sista färgen. Och nu tittar jag då lite på min tröja och lite på den. Jag tycker att den är ganska varm men inte riktigt tillräckligt, så jag kommer faktiskt ta den gula. Och då kommer jag bara ta den här penseln som jag har nu. Slå av, jag vill ha lite produkt, för nu vill jag inte packa på någonting utan nu vill jag bara göra den sista finishen liksom. Och den kommer jag nu lägga då bara över kanten och jag börjar svepa. Jag är så lätt på handen. Ni ser värmen som det gula tillför nu. Tror jag kommer göra att det kommer matcha jättefint. Så jättelite produkt. Swirla precis, ni ser kanske inte hur lätt jag är på handen. Men jag är så lätt på handen och jag bländar inte ner den alldeles för långt eller, för jag vill inte ha den grön utan jag vill att den ska vara gul längst upp. Slå. Och där ser ni skillnaden på ögonen, vilken extrem skillnad det gör. Så jag gör det givetvis fatt på båda. Sedan kommer vi att skära cut creaset och det kommer jag att göra med ögonskuggsbaset. Och det blir svårt att göra när jag pratar, så det kommer jag lägga här som en liten voice over. Så jag kommer bara skära mitten av ögat med då en platt pensel för att verkligen få fram definitionen. Man kan också göra en mer, vad ska man göra, sloppy liksom. Alltså en mer, inte ett skärt halo eye liksom, och bara pressa på glitter mitten av ögat. Men jag gillar den skärda looken, så det kommer jag göra. Så, då har jag skärt ut cut-creaset då. Det behöver inte vara 150% perfekt liksom, utan det behöver bara vara en någon sån här guideline. Och sen har jag klappat så här kanterna så att det blir mjuka fina kanter.
Jag tror att jag lägger det mörka igen först. Och då går jag tillbaka med första penseln och tar lite av det här mörkaste skuggan då, som jag använde allra först. Och sen går jag bara över kanterna igen. Och det är för att jag vill fortfarande ha det ordentligt, ordentligt mörkt liksom. Så, och det behöver inte heller vara perfekt, för vi ska lägga skimmer här näst. Det är bara för att jag vill ha lite mer spelrum, så att jag inte tar bort det mörka helt. Sedan tar jag en Zoeva Smoky Shader, en platt pensel, och ska då ta en grön. Eller ska vi ha den guldiga kanske? Ja, ni, det var en bra fråga. Jag har egentligen grönt och lite olika gröna där. Frågan är om jag gillar den här alltså. Jag tror på den här gröna. Den är liksom den är lite gulgrön, väldigt väldigt ljust grön i så fall. Jag tror att vi tar den. Vi testar den först. Wow, wow, jättefint. Den blir bra där. Jag gillar väldigt varma gröna skuggor. Jag tycker det är fint. Okej, vem skojar jag med? Jag gillar kalla gröna också. Gröna är en flytfärg precis som röd. Eller så, alltså det är liksom, det går att, beroende på hur mycket gult eller blått du lägger i, så blir det varmare eller kallare. Och så är det givetvis med alla skuggor, men just rött och grönt är ju liksom extra special. Och fy fasen vad fint. Wow, I love it. Jag har inte haft grön ögonskugga. Okej, okay, jag ljög. Jag hade det när jag gjorde Gloss God saker, Ida Kyllemans palett. Men jag har inte använt grönt på så länge. Så här varmgrön i alla fall. I love it. Jag går och sätter på mig ett par lösögonfransar. Angående paletten så har jag inte så mycket att säga. Alltså den är jättefin, den bländar jättefint. Det är inga större problem. Jag tycker att de är väldigt väldigt lika Revolutions vanliga skuggor. Och jag har ganska många. Jag har kanske ett 20-tal olika paletter från deras olika liksom så. Och jag är generellt nöjd. Det finns några riktiga duds liksom som är riktigt dåliga. Men överlag så är de väldigt väldigt bra. Och den här är också väldigt väldigt bra. Så jag är väldigt imponerad. Så jag springer att ta på mig ett par lösögonfransar. Och sen fortsätter vi med basen. Dags för mig att lägga på ett kol om jag ska hinna till jobbet i tid. Det här är H2 Glow Bomb. 70% vatten och aloe vera. Och den är snygg som satan. Det är små regndroppar så här med struktur på locket. Och frostad flaska, allting superfint. Det här är alltså en Get Your Glow Primer. Kommer lite så här. Oh! Det är som en gelé, det är glitter i den här. Nu ska vi se. I don't like that. Oh! Oh! Okej, okay, I like that. Den här kändes fantastisk. Luktar som aloe vera. Okej. Svin, mycket slimig konsistens, kolla. Men känns som vatten på huden. Okej. Jag vet att jag inte kan säga så mycket om en primer, men wow. I like it. Fick jag en glow? Nej, vet du fan. Kanske. Kanske, jag vet inte. Den kändes bra, men alltså den är så konstig konsistensen. Jag vet inte om ni ser, men weird as fuck. Kul! Den där ser jag fram emot att testa med. Den känns väldigt bra på huden. Väldigt svalkande, men jag vet inte om jag tycker att det fick så mycket lyster. Men det här var alltså då H2 Glow Primer Base. Lite kladdig är jag. Oj, nu spottade jag lite också. Jag är lite kladdig på bästa möjliga sätt. Vi rullar vidare, jag kan inte säga så mycket om en primer. Det här är alltså, de hade två eller tre olika foundations. Det här är deras Glow Skin Foundation, Luminous Foundation. Och jag har inte tittat på färgen, jag hoppas att den är bra. Det här är i alla fall FX 3.5. Så foundation då för X Revolution. Ska vi se om jag kan komma upp, alla är verkligen bra silade kan man säga. Ska vi se. Ooh. Nej, it's broken. Ah, ja, det är bara locket, men den har spruckit lite. Svin, fin förpackning, glas. Glas, pump. Tråkigt att den var sönder, men väldigt, väldigt fin. Färgen ser ut som att den skulle kunna matcha. Då har jag lite, lite, lite brun utan sol på mig. Nu ska jag se, men däremot så är jag fett glittrig efter den här primern alltså. Nu ska vi se. Det gillar jag inte. Men gud, jag är jätteglittrig efter den här primern. Inte bra alls.
Lyssna. Vi börjar med att se lite. Det här är alltså den lystgivande foundationen. Den här skulle vara, det här är den med light och med neutrala undertoner. Den är inte alls i konsistens som jag förväntade mig. Jag trodde att den skulle vara som ett serum. Den här är jättetjock. Den är väldigt väldigt mossig. Den luktar också svinmycket. Ja, den luktar svinmycket. Det var en bra beskrivning. Lite ros, lite oklart. Jag har i alla fall blött min, jag har använt den på ögonskuggsbasen, men Wet n Wild svamp. Jag tänkte att jag använder en ganska billig svamp i alla fall. Medan jag bländar ut den här lite så ska vi se. Lightweight, det tycker jag inte att den är. Alltså den är ganska tjock. Buildable Skin True Foundation. Så den ska alltså vara, för att heta Glow eller Luminous Foundation, så kan jag säga direkt att det är den inte. Den är också fett mycket ljusare än vad jag trodde den skulle vara. Men som sagt, jag hade inte busat mig när jag beställde den. Så det löser sig. Alltså jag får det att funka liksom. Medium till full coverage. Bra täckning i alla fall. Men jag vet inte riktigt vad jag tycker eller talat. Den är inte lätt. Gud, den här, jag vet inte om ni ser. Jag tror inte att ni gör det. Men den här primern, jag har blåa glitterkorn på hela ansiktet. De är blåa, hörni. Fin i burken, ingenting annat. Det är nästan så att jag måste göra en liten close-up här på hur den här ser ut. Vi ska se om ni kan se lite. Men här kommer ni se att den är liksom blåa och det blåa är glitterkorn. Och jag är nu blå glitterkorn i hela ansiktet. Jag hoppas att ni såg någonting. Vi ska se om vi kan få tillbaka fokusen. Men shit alltså. Skin finish, ja. Det har den kanske. Den är dock inte lightweight. Jag skulle inte kalla den lystrig. Den känns faktiskt ganska mycket på ansiktet. Den är också ganska... Ja, den känns ganska rejält alltså på ansiktet. I don't like it. Det här kommer inte bli något. Alltså den ser inte ful ut på något vis. Den ser bara väldigt, väldigt tung ut. Den har ingen lyster i sig, den var väldigt mossig, den var väldigt tjock. Jag har testat ganska många foundations från Revolution tidigare och jag har gillat dem överlag. Men so far, jag gillar ögonskuggen. Primer, så den, nej, det är blåa glitterkorn, jag vill inte ha det på mitt ansikte. Och jag ska inte ta lika mycket på den här sidan. Nej. Det här är ingen vinnare. Då gör det ingenting att färgen inte var perfekt. Cause I'm not gonna use it. Jag testar dem alltid några gånger till. För att bilda en riktig... Oh, jag har dragit ut en tand nyligen, för er som vet, ni vet. Och det är så ont att blända på den här sidan. Okej, jag tycker inte om den här foundationen. Den är väldigt tung. Den har lagt sig i linjer som vanligtvis aldrig någonting typ lägger sig i. Här runt munnen bland annat, i de här... Smileline ser väldigt liksom, det ser väldigt tjockt ut där. Även mellan här kommer det definitivt lägga sig en hel del, det ser jag redan nu. Den känns väldigt mossig, väldigt tjock och jag tycker också att den är ganska matt. Så det här är definitivt inte en favorit hos mig. Men så här från lite mer avstånd och så när allting är klart så tror jag säkert inte att det blir dåligt. Det är bara inte en favorit då. Ni kommer få se hur det här ser ut efter min långa arbetsdag sen. Men alltså det har lagt sig så himla mycket överallt, i alla minsta lilla linjer som jag har under ögat har det lagt sig. So far, inte så bra. Vi kör vidare till concealern. Det här är alltså deras Superfix concealer och den säger att den är crease proof, life proof, full coverage concealer. Den ska ljusa upp, nu ska vi se. Ljusa upp huden, täcka allting på huden. Den är också stretchable. Så att den inte, och den ska inte ge någon flashback. Mycket claim ska jag säga. Om hälften stämmer så är den bra concealer liksom. Snygg förpackning, alldeles för ljus färg. Jag får inte ta för mycket. Och så här glas, eller? Nej, det här är plast, vänta. Ja, det här är plast, men det kändes väldigt glasigt. Tung och lyxig. Hur mycket produkt är det i den här? Det stod inte, jag har redan slängt iväg kartongen. Konstig liten dofot, ser ut som en sko. Ooh, it felt good, bara vid första applikationen. Den här är mycket mer serumig.
än vad, och den var inte så ljus faktiskt som jag trodde. Mycket mer serumig än foundationen. Ah, beautiful. Jag går tillbaka med svampen. Ska bli spännande att se hur den här håller under dagen. Funkar faktiskt riktigt bra ihop med foundationen. Mycket lättare att blända ut. Mycket mer vattnig, serumig, rinnig, kalla det vad du vill. Mycket mer lätt manövrerad liksom. Åh. Oh. Wow, jättefin teckning. Verkligen superfin teckning. Jag går strax under ögat hela vägen. Jag har lite grönt där, så jag vill inte få grönt när jag bländar ut det här under ögat. Mm. I like it. Den här tror jag på. Wow, det är länge sedan jag testade en foundation som har legat så mycket i fina linjer. Jag har inte speciellt mycket fina linjer. Men jag har lite grann givetvis. Men jag menar, det har lagt sig överallt direkt. Så jag kommer behöva sätta den här foundationen otroligt mycket. Och det gör egentligen inte så mycket när jag ska jobba. För att det blir väldigt svettig, varm. Man rör sig mycket, alltså du vet så. Men den har verkligen lagt sig i fina linjer. Däremot så måste jag ge foundationen att den är väldigt, väldigt lätt att blända ut. När den har lagt sig i fina linjer så liksom går det att pluppa tillbaka den. Så förhoppningsvis så kan jag sätta den ordentligt så att det sitter bra. Men concealern känns superfin. Jag är jättetaggad på att testa den här concealern med en annan foundation. För att se om jag tycker om den ännu mer. Men jättelätt att blända, känns ingenting extra på huden. Superfin på alla sätt och vis. I'm excited. Vi går vidare till puder. Det är inte så ofta jag testar nya puder tycker jag. Men likförbannat så är lådorna det, är det jag har mest av hela jävla skåpet. Sjukt. Men det ska bli i alla fall bli kul när jag ändå testade ett fullt ansikte här tyckte jag. Från Revolution, då ska vi se. Oh. Jag har valt den här i Translucent. Så att den ska inte vara någon färg. Superfin förpackning verkligen. Vet ni vad den här påminner mig om? Jag har inte de här, men de här påminner mig så mycket om Kaja förpackningarna. En liten puff, den behöver vi inte. Och så är det som en liten. Ah, I see. Det gillar jag. Och så är det en liten plastflörp innanför den. Oh, nej, det här är ett jätte silikabaserat puder. Jättefin malt HD-puder skulle jag gissa. Det var ju klokigt. Det är ingenting som den här damen är ett jättebig fan av. Då kommer jag att ta en pensel, vi ska se här. Att applicera med. Ni vet ju att jag gillar att applicera puder med puff. Men då kommer jag att använda en sån här pensel. Det här är en Luxi 522 och ta lite puder då. Åh, oh, kolla. Det är som kokain hörni. Och en astmaattack. Om man inhalerar hela puder. Jag vet att folk kallar det här setting powder och mer grovmalda baking powder, men jag bakar inte, men jag föredrar ändå alltid nästan ett sånt här lite grövre puder. Nu kommer jag också då sätta på andra ställen där det har lagt sig. Och då tror jag, först ska jag bara gå över här så att allt puder inne. Då kommer jag ta rumpan på min lilla svamp. Inte för mycket puder. Och sen kommer jag sätta, och det här är ju inte att bika, missförstå inte det, utan det är bara för att jag vill sätta på de här ställena, men blanda ut samtidigt när man liksom sätter dem. Och nu kommer jag då bli väldigt, väldigt matt. Men det finns inte en chans att jag kan ha den här foundationen hela dagen utan att sätta det överallt. Och det är ingenting som jag brukar gilla att göra. Ni ser här, så då bara vänder jag på svampen först. Eller som sagt, jag vet inte riktigt hur ni ser. Jag håller fortfarande på att vänja mig vid det nya ljuset. Så jag ber om ursäkt om det inte är perfekt. Men jag måste liksom sätta överallt, annars kommer det här bli katastrof efter bara en timme liksom. Och jag gillar att applicera såna här HD-puder då, som är väldigt finmalda med en svamp just. Viktigt att man inte får för mycket bara produkt på svampen. Oh, jag älskar det gröna. Låt oss fortsätta. Vi går vidare till bronzer. Ni ser, jag har inte ens tittat på färgerna på det här, och det är ju väldigt jävla vågat när man ska åka och jobba, men please, låt färgerna vara bra. Det här är alltså deras XX Matte Bronzer, och jag har valt den här i färgen Demo. I don't know. I don't know what I think about the color. Jag ska använda någon bra pensel. Slår av den här lite, mina penslar är smutsiga. Det här är Kikos nummer 07, en solklar favorit hos mig, har varit många år.
väldigt, väldigt, alla grejer är väldigt, väldigt pudriga. Alla skuggor var det också. Mm. Väldigt rödtonad. Det kommer få mig att se ännu mer rosa ut i ansiktet eftersom den här foundationen var väldigt, väldigt peachy. Så I don't know. Perhaps I don't love it. Det här är, jag kanske får göra en vanlig revolution video. De har ju också släppt massa roligt nytt, men det här vet jag inte alltså. Än så länge, oh jävlar. Än så länge så får det här märket knappt godkänt alltså. Jag ska bara, alltså allting funkar liksom. Men det är ungefär det. Det funkar bara. Det är liksom inte, ingenting är skitbra. Ingenting är kanske skitdåligt heller, förutom primer. Varför skulle man väl ha blått glitter? Men ja, ingenting är liksom skitdåligt, men ingenting är heller jättebra liksom. Concealern skulle skulle kanske kunna vara bra liksom, men vi får se det. Dock så blev det väldigt fint. Den blandade ut väldigt vackert. Väldigt enkelt, jag tror inte. Det är alltid svårt med lamporna att se här i min höga panna, men ja, bronsen får jag ändå godkänt. Om jag hade haft en lite bättre färg, jag hade önskat att den antingen var lite varmare. Alltså lite mindre röd då, så att den var lite varmare. Eller lite kallare liksom. Inte det röda hållet. Men det finns säkert människor som uppskattar den delen också. Bronsen bländar dock jättefint ut, det får man ge den. Det ser liksom inte konstigt eller fläckigt eller så ut. Och det tog ingen tid heller som ni såg. Så I like it. Nu måste jag lägga på ytterligare ett kol. Vi har tre grejer kvar. Rouge, det går också fort att applicera. Men det här ser ut som en liten nesväska. Skitgullig. Det får man ju fan ge dem. Vet du vad? Jag tar samma pensel som jag använde. Oh. Jag duttade en gång. Som sagt, väldigt... Kolla vilken dröm. Väldigt, väldigt pigmenterad. Jag duttar en gång och får sådär mycket färg. Slå av kan jag säga. Vi kör lite på snokerna. Åh, wow, vilken fin färg. Den här kommer jag använda så mycket. Åh, den var bäst hittills, råkött. Fy fan vilken fin färg. Det här var för övrigt i färgen Entice. Det stod att det skulle vara en varm... Eller korall kanske det stod. Jag kommer inte ihåg nu. Men jag kommer ihåg att jag ville ha det just för att jag gillar väldigt varma rouge. Mm. I really like it. Alltså som att jag verkligen, verkligen tycker om. Vi kör lite highlight då. Jag kommer använda min Anastasia-pensel. Och det här är deras Exposure Highlighter Multi-Dimensional Powder i Disclosure. Det här med, de är verkligen välpaketerade kan man säga. There will be no openings here. Mitt tips är om ni startar en YouTube-kanal att ni öppnar saker innan videor. Men det har inte jag planering till. Också samma rosa på highlighten, men den är lite större än rouget. Samma skulle jag säga som bronsen. Oh. Holy fuck. Det är verkligen en, det här är en roséguld. Den här kommer nog tyvärr vara för mörk för mig som highlighter tror jag. Ja, det blir precis på gränsen. Men jag drar ner den lite så här på kinden så att det ändå blir en glöd. Okej. Så jag kan inte packa på lika mycket som jag brukar ha liksom. Utan det här får bli mer en rouge färg liksom. Älskar den. Kolla bara vilken fin lyster. Jättefin färg. Jag valde bara en dum färg. Det kan vara så att de andra var slutsålda också. Jag beställde ju på lanseringsdagen. Det har ju tagit sin lilla tid. Men wow, alltså jag är så matt. Jag vet inte när jag var så här matt senast. Men kolla kinderna. Jättefin. Jag önskar att jag hade haft den i en ljusare färg så jag hade verkligen kunnat highlightat. En av de sista grejerna är Glow Fix Brightening Fixing Mist. Och det är en setting spray helt enkelt med lyster i, om jag förstått det som. Ooh. I like it. Jag gissar oftast när det är sån här glow så får man skaka den lite. Det står ingenting om det, men Glow All Day Fixing Mist for lit from within skin. Illuminates and brightens skin whilst holding makeup in place. Caffeine och papaya extract. Spännande. Jag ska lukta på den först. Åh fy, satan vad illa den luktar. Åh fy. Jag vill inte ha på mitt ansikte. Nu ska vi se hur misten är.
ganska fin. Intensiv. Okej, den luktade inte lika illa när man satte den på ansiktet, men den luktar inte gott. Luktar som jäst frukt. Verkar inte vara någon glitterkorn, utan det är nog en sån här luminous mist som bara har liksom olja i sig typ, förstår ni? Alltså att den är lystrig på det sättet. Nej, jag hade fel. Åh gud, den här foundationen alltså. Det var glitter i den. Det får vara idag. Det är rosa glitter också, verkligen vackert. Varför tog jag så mycket? Åh, jag är så dum. Jag ska bara se om jag kan trycka in det lite. Innan ni får det så tar vi också, jag tog inga läppfärger, jag behöver ingen fler läppstift. Men däremot så älskar jag läppglans. Så jag har tagit den här som är Extra Glow Strobe Liquid Lip Gloss. Så att jag hoppas att det här är som ett ganska pigmenterat läppglans. Men jag kommer ärligt talat inte ihåg vad det var jag beställde. Jag hade kanske en annan tanke liksom när jag beställde. Men det är oklart. Okej. We'll see. Det ser ju fett fint ut. Väldigt pigmenterat. Vi ska se. Okej. Tyvärr kommer jag ändå behöva ha ett annat läppstift på jobbet, så... Åh, herregud vad hemskt. Oh no, det där kanske är fint över ett typ ett mörkare läppstift, men aldrig i livet. Så, jag hoppas att ni ser allting. Det här är så himla svårt jämt, jag vet inte riktigt. Jag ser inte tillräckligt mycket min viewfinder för att se vad ni ser. Men jag tror att ni ser hur tung den är. Kolla under ögonen. Hur den redan har lagt sig, trots att jag satte den väldigt, väldigt fint. Den har lagt sig lite, jag ska ta bort... Nu ska jag vara trashy. Sorry guys. Ta bort lite ifrån min... mål. I don't like it. Alltså jag hatar det liksom inte. Jag älskar det bara inte. Det är det som är problemet, att jag tycker inte liksom att det är så jättefint. Fransarna som jag har använt idag är dock löjligt fina. Det är Your Lashes i deras sommarkollektion July. Så fina. Men ja, ni ser ju hur basen ser ut. Ni får ju se den igen då efter att jag har jobbat, men I don't like it alltså. Jag hatar den inte. Jag älskar dem inte. Så här ser det alltså ut när jag är färdig. Nu är det väldigt ljus, för jag var tvungen att höja ljusstyrkan lite när jag var närbild. Men så här ser det alltså ut. Jag gillar verkligen ögonskuggan. Det matchar verkligen min kimono väldigt bra. Men nu kommer jag att åka till jobbet och ni kommer få en check-in om väldigt, väldigt länge. Klockan är ungefär 9 nu och jag kommer inte vara hemma förrän kanske 19 eller halv 19, eller halv 7 någonting. Så att ni kommer få ett ganska långt wear test och ni kommer bara få en check-in, för jag har inte tid tyvärr att göra några under dagen. Så ni kommer få se hur det ser ut nu och när jag har haft en lång arbetsdag framför mig. Så vi syns igen då. Hej på er, nu är klockan snart 6:30 och jag tänkte att vi skulle prata om hur basen och det här sminket sitter. Jag har definitivt åsikter. Det har hänt någonting idag som inte har hänt mig på väldigt många veckor, och det är det faktum att min ögonskugga har lagt sig i veck. Det händer aldrig nästan, och det tror jag inte. Jag använder samma ögonskuggsbas som jag använder alltid, och jag tror inte att jag gjorde någon skillnad på det. Så jag tror att faktiskt att jag tyvärr får lägga det på ögonskuggorna. Det är inte mycket och det är mitt absolut så här största veck, så det är inga konstigheter egentligen. Jag tror också att jag hade kunnat fixa till det lite om jag hade brytt mig tillräckligt. Överlag så är jag jättenöjd med sminket. Jag har fått flera kommentarer idag och jag tycker om allting egentligen mycket, mycket bättre än vad jag gjorde på morgonen. Men glitteret i settingsprayen har stört mig hela dagen. Jag har som sagt glitterfläckar överallt och det har synts jättemycket i butikens lampor. Foundationen som jag klarade på morgonen, den blev sämre och sen tog det stopp och har inte blivit något mycket sämre. Det kanske var sämre de första 3 timmarna, sen blev det liksom inte värre. Jag har första runt munnen är inte så fint, på näsan är inte så fint, uppe i pannan är inte så fint, men helt ok, ärligt talat skippade. Däremot så tycker jag concealern är rätt fin. Det har lagt sig lite under ögonen och så, men det kan jag också ha med foundationen som bas liksom, eller i kombination. Men överlag så är sminket väldigt, väldigt fint. Det är inte så att jag är tvärkär i det, som ni vet att jag brukar vara med Revolution. Det hörde ni ju i morse när jag spelade in det här.
De två sakerna som jag inte kommer att använda dem mer, för att det stör mig så, eller kanske inte aldrig mer, men det är i alla fall primern och glowfixen, för de är ju liksom glittriga liksom, glitter. Jag vill inte ha blått glitter på mitt ansikte. Det måste jag säga. Men det var allting för idag. Jag hoppas att ni är taggade. Vad är ni sugna på att testa? Är det någonting som tar er fokus extra mycket? Highlighter nu ser förresten skitbra ut. Highlighter, bronsen och rouget alltså. Mycket bra. Men tack så mycket oavsett för att ni tittar på den här videon. Glöm inte bort att ha en fantastisk dag. Och sen syns vi igen i min nästa video.